är som dom. Helt ärligt, jag aldrig någonsin varit som någon. Det är sant, jag röker på min egen håll. Helt enkelt, jag alltid varit egen. Ska dom få på valen som dom. Tatt mig där ni dömer för på var dom är bosatt. Ni verkar inte ha någon aning om min trakt. Och jag kan börja med det vanligt känna svart. Nu tror jag vet jag det doming wrong. Ännu starkare lampor har släcks för sånt. Vill ha med det en Louis Vuitton. Sprang ut i Gore-Texen, anything you sömn. Det jag sa, visst det är trapping, visst det är redan hur det go down. Men det är ännu större pris if I make it out. They wanna pay for more, det bevis på det viset att vi är som dem. Vi lever life for life, sell life from a roll. I tiden i trap I still.